kan inte riktigt svara på varför man har duvor, men jag har alltid varit intresserad av fåglar och det är något speciellt med duvor tycker jag. Och jag tycker det är fint när man kan ha dem friflygande och sen att de vill komma tillbaka. Nej. När man släpper ut en duva på en annan plats än där de bor så cirkulerar de ett antal varv för att ställa in kompass eller vad det nu är de ställer in. Och sen efter de har gjort det sen kommer de ganska snabbt hem. Men sen vet man ju också att är det åska eller ovärde så då kan de få problem att navigera. Då är det inte alltid de hittar hem direkt utan då får de ta kanske en paus någon annanstans och sen dagen efter kanske de kommer hem istället. Man connectar på något konstigt plan. Jag vet inte, jag kan inte riktigt förklara hur det funkar, men det är något speciellt. Sådär. Det finns många olika teorier på varför brevduvorna kommer tillbaka hem. Vissa säger att det är med solen, med magnetism och jordens egna ljud som den har. Och exakt vad det är vet jag inte, och det är nog ingen annan som exakt har koll på det heller. Jag tror att duvorna kommer gå upp i vinden och som flyger på det hållet här nu. För det går ju rätt snabbt nu när de väl sticker ut. När det gäller ens arbete så det kan det bli lite trixigare om det ställer till sig där. Det kanske inte är lika enkelt att det är bara att vänta lite så löser det sig som det gör med duvorna. Jag ser till att drifta kunders miljöer på säget. Och sen försöker jag göra det bästa i varenda situation. Och har man den inställningen så brukar det lyckas rätt bra. Alltså många gillar ju när man släpper vita duvor för med fred och frihet. Och där är mycket positivt laddat i en vit brevduva eller en vit duva överlag. Det brukar vara väldigt, väldigt uppskattat.